Nu kommer också nummer 10, Baron Max. In på upploppet leder jag nummer 12, Habitat. Här kommer nummer 7, Pierre. Här kommer nummer 10, Baron Max. Treaste upp om segern. Nummer 12, Habitat, tar greppet. Här kommer nummer 10, Baron Max. Men det blir 12 eller 10, 10 eller 12. Där! Stelot! Och lopp 3 då, cirka 100 meter kvar till start. Där lämnar startbilen fältet. Snabb ut 2 Falcon Scott. Utmanas av 3 Pere Palema. Ut i fjärde spår laddas nummer 7 Pierre. Som blir hängandes har invändigt om sig 5 Pack Leader. Till ledningen nummer 2 Falcon Scott får i ryggen nummer 1 Advocado Am. Först utvändigt 3 Pere Palema. Andra utvändigt 5 Pack Leader. Häng i tredje spår gör nummer 7 Pierre. Ledande nummer 2 Falcon Scott kom upp till första kvartsminsnoteringen på 1.08,2. Tittar vi längre ner i fältet är det attack i tredje spår nu från nummer 12 Habitat. Tredje utvändigt 7 Pierre. Fjärde utvändigt 10 Baron Max. Avslutar jag 11 Joy for Ass. 9 Gibroni. 8 Jupiter Rodney. Nummer 12 Habitat går en rejäl långsida och förbättrar sig. Är alldeles strax uppe utvändigt de ledande 2 Falcon Scott. Andra kvartsmissnoteringen på 1.13,6. Nummer 12, Habitat, fortsätter hela vägen mot ledningen. Har nummer 7, Pierre, bakom sig som första häst i andra spår. Uppe som trea nu, nummer 10, Baron Max. Nummer 12, Habitat, har ledningen, utmanas stenhårt av nummer 7, Pierre. Uppe som trea är nu nummer 10, Baron Max. Där finns invändigt 1 Advocado Am. De här 4 hästarna gör upp om segern i det tredje loppet. Invändigt är det grepp för 12 Habitat. Utmanar stenhårt av nummer 7 Pierre. Nu kommer också nummer 10 Baron Max. In på upploppet leder jag nummer 12 Habitat. Här kommer nummer 7 Pierre. Här kommer nummer 10 Baron Max. Treaste upp om segern. Nummer 12 Habitat tar greppet. Här kommer nummer 10 Baron Max. Men det blir 12 eller 10, 10 eller 12. Där! Stelot!